Hej på er! Anna Laurin heter jag och jag har med mig också Monica Ek. och Vi jobbar bägge på Lindholmen Science Park i varsitt program. Jag jobbar i ett program som heter Experience Next som riktar sig för, mot in, innovation inom turism, kultur och idrott. Och Monica jobbar på Visual Arena som jobbar med visualisering som förändringsdrivande eh, verktyg. Och Vi kommer här att idag presentera Denus, European Citiverse, United for Inclusiveness. Yes, ja, yes. Jättefint. Det här är alltså en eh, ansökan som vi fick. Eh, callet heter ju Develop Cityverse Call. Eh, det var tredje omgången som EU gjorde den här utlysningen där man då söker efter intressanta projekt som kan jobba i den riktningen som eh, Tobias Larin här så förtjänstfullt flög in oss i. Vad kan vi göra för meningsfulla applikationer för medborgarna? Och vi fick nys om det här ungefär ganska exakt för ett år sedan och började arbeta eh, med utlysningen i augusti. och då Utifrån det nätverk som vi representerar på Lindholm Science Park, som ju är eh, Väldigt väl förankrat då i Göteborgs virtuell, eh, VGL Virtual Gothenburg Lab som alltså arbetar för applikationer i Göteborgs digitala tvillingvärld. Och det här är ett en, en stort och intensivt arbete som har pågått i några år och ändå är bara i sin linda, så det var ju en extremt avancerad materia. att ta sig an den här utlysningen. Men ganska så snart så hittade vi ett sammanhang som vi tänkte var intressant att arbeta med. Utlysningen säger ju då, precis som Tobias var inne på, att digital stadsutveckling kommer att ske digitalt i cirka 80 000 kommuner inom sådär sista där tio år. Man har ju en avancerad, hög ambition på digitaliseringen inom EU. Och standardisering och interoperabilitet är nödvändigt och grunden är lagd inom IoT sedan och jag uppfattar ungefär fem år där RISE driver det svenska arbetet inom kommunerna genom Smart City Lab och digitala tvillingar följer nu genom Cityverse-utlysningarna som är ett strategiskt område för att utveckla det här inom EU. Och de styr, utlysningarna styr då i ö, önskad riktning. Om ni vill göra något i den här riktningen så stöttar vi med 50 procent säger EU. Och De har också uttryckt att det ska vara citizen centric. Så man ska titta på hur, på vilket sätt kan det här komma medborgarna till godo? Hur kan vi använda de digitala tvillingarna för att synliggöra eh, sensoriska data från IoT, eh, titta på historia, titta på framtid, göra scenario stadsplanering etc., etc. Och nu flyttar den sig inte igen. Varför är det så här? Mm. Så. Jag det. Den fysiska staden var våran insikt, är inte tillgänglig för alla. Genom en av våra partner, som, eller en av i vårt nätverk som heter Jenny Bejar som driver en organisation som heter Our Normal och arbetar med inkludering till framförallt familjer med barn som har särskilda, som har funktionsvariationer så arbetar hon med inkluderande design och säger att det finns enorma brister inom den fysiska staden. Och vi insåg vad skulle vi kunna göra så att vi har visionen om att bygga den digitala staden inkluderande från första början. För här har vi ett unikt tillfälle. Början är nu. Hur skulle det kunna bli? Därför att många familjer måste ta hänsyn till vissa familjemedlemmars särskilda behov, som fysiska hinder, mentala utmaningar, åldersrelaterade problem, sociala fobier, språkförståelse eller ångest. Och en tillgänglig lokal tvilling skulle kunna göra det möjligt för individer att planera, skapa strategier, öva på ett besök och uppleva staden från sin egen mobila enhet. Jenny har redan tillsammans med sitt nätverk utforskat en sån här möjligheter, bland annat med Google och Google 360, men känd, sett att ungarna hänger inte med. De, de tycker inte det är roligt nog. Det går inte att planera genom att googla runt på, på staden och Google Maps och så utan hon såg att det här skulle kunna vara en möjlighet att arbeta närmare ungarnas faktiska och familjernas faktiska behov. Så vår vision är att genom denna tjänst så skulle den lokala digitala tvillingen kunna sänka trösklarna för fysiska besök och skapa möjligheter för deltagande i staden, även om man fysiskt inte kan ta sig till nöjesplatsen, konserten eller till exempel Göteborg International Horse Show. Så vi eh, jobbar utifrån att här inkludera inklusion när vi börjar bygga Göteborgs digitala tvilling. Så vi har skrivit fram ett projekt som heter European City Versus Uniting for Inclusiveness. Så projektnamnet är CU och det representerar ett omvälvande steg i urban digital innovation och in erbjuder en inkluderande tillgänglig digital tvilling som är skräddarsydd för behoven hos den breda mångfalden av medborgare och besökare oavsett ålder och förmågor. Och här vill vi då utgå från användarcentrerad och universell design när vi implementerar den nya tekniken och sätter detta nya initiativ. Eh, som ny, genom det här initiativet sätter vi en ny standard för smart, hållbar stadsutveckling i linje med EUs digitala strategi. Och Det här samarbetssättet, där kombinerar vi expertis över alla samhällssektorerna och vi levererar förhoppningsvis en skalbar replikerbar modell som förbättrar livskvaliteten och driver digital inkludering över hela Europa. Så det är storslagna ord, men vi ska då gå till handling på något sätt. Och Vi som ska göra det, vi är ett stort eh, konsortium som leds av Lindholmen Science Park tillsammans med eh, City of Gothenburg och Göteborg och Company som har varit drivande för att det här ska komma till stånd. Och sen en serie spännande partner som har anslutit. Så vi har eh, flera akademiska partner ifrån både Bulgarien, ifrån eh, Nederländerna och ifrån Sverige. Vi har Iceberg plus som jobbar i Rumänien och jobbar med digitaliseringen av Rumänien. De kommer att medverka i affärsutvecklingen av projektet. Vi har Ournormal som då driver själva use-caset och använd användbarheten. Vi har Research, Research Rise som följer med både sin kompetens från IoT men också att representera de svenska kommunerna genom eh, CityLab. Vi har några tekniska partners som eh, jobbat mycket i metaverse eh, genom Point Labs, virtual design, SoftServe och eh, längre ner så har vi också som associerade partners en som är en av de partner som jobbar mycket med 3D, 3D visualisering. Och vi har Liseberg med oss som partner där de, bygger, de håller på att bygga en digital tvilling av själva Liseberg. Och så har vi några hangarounds i form av eh, Kungsbacka kommun som är intresserade av att se vad, vi, vad som händer här. Eh, forskningen i, i Sverige genom eh, Business School här i Göteborg. VGR med och så eh, DTCC. Eh, här är en bild på projektet. Det finns många olika visualiseringar av vad vi ska återkomma. Det är ganska mycket vi ska göra under tre år. Jag tänker inte gå i detalj på det här. Men här är huvudspåren att vi ska förstås projektleda, men vi ska också fokusera på techutveckling och skalbarhet, utveckling och implementeringsmöjligheter hos andra, i andras tvillingar. Första steget, oh, då är det här, så här kan man också sitta på workplanen i en annan bild, ett Gant schema där vi eh, i steg två, så det blir, blir specifika och vi kommer att jobba då med user Centric, inclusive user centric design process. Och här har ni Jenny och hennes dotter. Eh, eh, hennes dotter ha, har Downs syndrom och det var det som blev livsförändrande för Jenny som själv då är tjänstedesigner i, i professionen och affärsutvecklare. Så att hon har som en följd av dotterns tillblivelse eh, byggt upp och driver nu Our normal som har målet Designing Inclusion Together med, tillsammans med en serie partners, bland annat IKEA eh, och Ashoka som stöttar hennes arbete. Så att hon har ju en direkt kontakt till brukarna och är ju en otroligt viktig nyckel för oss när vi ger oss in i det här arbetet. Eh, I arbetspaket 3 så jobbar vi med Accessibility Visualization of Virtual Gothenburg som är en nyckel ett Nyckelarbete, den tekniska plattformen, är avgörande för vad vi kan göra och hur långt vi kan nå ut. Och det här är den bilden som vi använder för att visa på hur vi går från vänstra som är sidan, den svartvita här, som är nuläget där vi i Virtual Gothenburg Lab har en plattform. Vi har 800 kvadratkilometer Göteborg i geodata och vi har börjat visualisera vissa patches och, och se vad som går att göra i det. I det här paketet så kommer vi då att utveckla och addera en eh, Omniverse... Nvidia Omniverse Nuclear Server och den, med den toolboxen som följer med det och vidare en tekniska eh, resurser som krävs för att kunna nå det viktigaste, det vi ser längst ut i höger, medborgarna i deras egna devices. Här vill vi inte gå efter VR-hjälmar och sådana tekniska komplikationer, utan vi vill sänka trösklarna och kunna nå människorna i sina egna apparater och sina egna data, eh, dataskärmar. I... Mm. Mm. Där. I det fjärde steget så handlar det då om att gå till action och börja utveckla själva den här servicen. Och då jobbar vi med en pilot som har målet hästsport för alla. Vi frågar oss, kan vi sänka trösklarna till Gothenburg Horse Show och Euro Horse och på det sättet öka inkluderingen av familjer med barn med funktionsvariation och hjälpa dem att planera och öva på resan till eventet och planera och öva på vistelsen på arenan och mässan. Och det innebär då som jag beskrivit att lägga teknisk grund tillsammans med Göteborgs stad det handlar om att bygga två stycken use cases. Det ena är att kunna planera visit och utveckla gränssnittet tillsammans med Avo Normal. Och det andra är att addera en walkability-analys som man har utvecklat på University of Twenty i Nederländerna som redan existerar så kan vi implementera den i den här lösningen. Och sen parallellt med detta hela tiden arbeta med interoperabilitet och business modulation för att kunna presentera en, slutgift, en affärsmodell för den slutgiltiga lösningen och förhoppningsvis vara interoperabla även i den så att fler kan ansluta till det arbetet som görs här. Och eh, tidplanen här är att vi gör en betatest för Göteborg Horse 2026 och att vi ska kunna lansera en eh, användarbar lösning eh, på Göteborgs Horse 2027. Hopp. Med detta eh, åstadkommet såg vi... Så, de här, den här preparerande fasen som vi hade när vi scoutade efter ett bra projekt så dök det ju upp många intressanta saker att göra. Och de kunde vi ju sen se att mm, okay, om vi har inklusiveness through digital site visits på plats så finns det mängder av följd... Eh, möjligheter som kan, som kan kopplas på ifrån olika delar av samhället. Vi har från hälso och sjukvård, VGR, så vill man både kunna sänka trösklarna för besök till till exempel BUP eller andra vårdorganisationer. Inte bara riktat mot barn utan mot kanske äldre och andra med rö rörelsefunktionaliteter. Eh. Och sen så har vi DMO, som är alltså marknadsföringsorganen som Göteborg Company som vill kunna leverera Site Visits för professionella eventköpare och meeting planners. Vi har Planning Office, det uppenbara, som man ju redan har börjat laborera med i Göteborgs stad, som handlar om scenarioplanning och visualisera till exempel eh, skyfallsscenarion och så vidare. Och sen så har vi inom Education så har vi en utmaning som har handlat om hur ska man kunna nå ut med tvillingen till skolorna i devices som är hanterbara. Och nu med det här på plats så skulle man kunna gå in direkt ifrån vilken skola som helst på vilken dator som helst och arbeta vidare med, med tvillingen. Så att här har vi en mängd spännande möjligheter som vi kan ta oss an när det, detta väl är gjort. Och, eh, vi är ju uppstart, vid Grant Agreement-fasen eh, just nu. så att Vi har, siktar på att kunna starta och börja arbeta med projektet i september och vi kommer att utveckla kommunikationskanaler kring det här. Men om ni vill få uppdatering om det, så gå in på LinkedIn och, och, och like, like oss. och bli medlemmar på Experience Next. Där. Jag har fått en jättefin kod ifrån eh, Monica som jag inte har hunnit lägga in. Men ni hittar det här på, på LinkedIn i alla fall. Så att så kommer ni få uppdatering och, och är det någon som känner att ni har någonting här som direkt lockar in och ni vill haka på. Tveka inte att ta kontakt för vi är precis i den fasen nu att det fortfarande går att diskutera det som ska bli. Mm, här ska jag... Jag lägga länken i chatten tror jag. Om du, om du får fram det sen. Monica ska be dig göra det. Nicolas, du har räckt upp handen. Yes, super det är superspännande och grattis igen. Otroligt bra jobbat. Realtidsdata eller alltså men Jag såg inte så mycket kring den här presentationen. Alltså just med tanke på att det är digitala tvillingar och feedback loop och, och, och de sakerna. För det här ja. var ju mer. Precis, det, men det är ju man får äta elefanten i bitar. Ja. Så att här har det ju handlat väldigt mycket om att identifiera nästa steg för Göteborgs digitala tvilling. Vilken teknisk setup behöver vi ha för att överhuvudtaget kunna kommunicera? och eh, utveckla den? Ja, ja men, alltså du, men alltså, om jag fattar rätt då, i de här tre åren så handlar det inte så mycket om Alltså. bidirectionality eller, eller sådana bitar överhuvudtaget, eller? Utan alltså det är mer, för det där bara, det är det som är frågan bara, det kommer vi ju. Och om ja. jag tar till ett exempel. Eh, ja. Låt oss säga att Jenny gör ett eget use case i sin egen familj där ambitionen är att kunna undersöka. Kan vi ta oss till exempel till Liseberg? Ja. Vad skulle det innebära för oss? Vi har ju visionen om att man ska kunna stoppa in realtidsdata, till exempel från spårvagnarna, läsa mm. tidtabellen, gå in i tvillingen, se den aktuella spårvagnen komma och göra ett byte, kliva av mm. eh, på, på eh, korsvägen. Vi har visionen förstås om att till exempel kunna använda LiDAR-data där vi skulle kunna befolka platsen med mer eller mindre antal människor beroende på. Så här, vill vi träna på morgonen? Vill vi träna på högsäsong? Ja, nö, exakt. Och så vidare. Men det finns ingen. Alltså, det finns ingen work kring den strömmen med datastrategi eller alltså, de bitarna. Det var där, det är där som var ja. frågan. Egentligen. Nej, det finns ingen sån work package. Det är inte där vi är här.